Företaget Sinch, de rasade med 20% efter sin senaste rapport. Om du har följt mig ett tag så vet du att jag har ganska mycket pengar investerat i Sinch. Det har blivit min största position i min portfölj. Och många är ni som har skrivit till mig och frågat mig vad händer med Sinch och kommer det vända, ska man köpa nu? Sjukt mycket frågor, jag har blivit bombarderad. Så i den här videon så tänker jag gå igenom mina tankar kring vad jag tänker med företaget Sinch och vad det är som har hänt. Så om vi spolar tillbaks bandet till den här kvartalsrapporten. Och kort förklarat så skulle man kunna säga att det som hände var att de rapporterade att man hade en mindre organisk tillväxt än vad man brukar ha. De hade en hög organisk tillväxt, typ 20%, men tidigare så har de växt kanske 30-40%. Och det här gjorde att marknaden, de blev lite oroliga, de sålde sina aktier och kursen gick ner väldigt dramatiskt. Det visade sig sen också att man har varit tvungen att sänka sina priser mot några av deras kunder. För det Sinch gör, det är ju att de säljer en så här API-lösning till de stora techföretagen i världen helt enkelt. Och som jag tolkade när jag lyssnade på deras conference call, vilket är då en slags Q&A efter att man har släppt en sån här kvartalsrapport. Ja, det är då helt enkelt att för att behålla de här kunderna så företagen hör ju av sig och säger att vi har skickat så här mycket sms och annat och vi skulle vilja ha lite rabatt eftersom att vi ökar våra volymer. Alltså de använder sin tjänster mer och mer för varje år, vilket ger Sinch en bra tillväxt, men de vill ha lite rabatt på sina priser. Och det är fullt normalt att ens kunder gör så. Och det Sinch gör, det är att de sänker de här priserna just för att behålla relationen och behålla dem som kunder helt enkelt. Och jag tror att många banker och sånt, de blev lite oroliga kring det här. Och det är därför som man har sålt och det är därför den gick ner så pass mycket efter den här rapporten. Här ser vi till exempel Nordeas analytiker som förklarar anledningen till att rapporten gick ner, vilket är då på grund av den långsammare organiska tillväxten och kommentarer om prispress och sånt. Men de är fortsatt positiva. Vad jag tänker kring Sinch är att jag tyckte att efter när den här rapporten släpptes, då tyckte jag att det var lite överdrivet. Jag tyckte att det var en överdriven kursreaktion, att kursen gick ner typ 20%. Så jag köpte lite mer. Och sen så läste jag på lite grann om den här och jag förstår att den går ner så pass mycket som den gör. Folk blir oroade. Och Sinch, de har en väldigt hög värdering. För det som händer med sådana här tillväxtföretag, de som alltså växer ganska mycket från år till år, det är att marknaden, de köper aktierna baserat på framtida tillväxt. Alltså man tror att företaget kommer fortsätta växa väldigt snabbt. Men till slut så kan man ju inte växa så pass mycket mer som stort företag längre. Utan en dag så kommer det ju inte ta slut, men man kan inte växa så himla mycket varje år. Ibland så tar det emot. Och vad är då mina tankar kring den här rapporten? Jo, mina tankar går så här. Jag tyckte att den här reaktionen på senaste rapporten var väldigt överdriven. På dagen när vi gick ner så pass mycket som 20% så tyckte jag att det var väldigt överdrivet, så jag köpte lite mer. Sen fick jag läsa på lite och då förstår jag varför det gick ner så pass mycket. Sinch är ett väldigt högt värderat företag, men de fortsätter att växa, de fortsätter att förvärva, de håller på att integrera de här förvärven löpande. Och på sikt så kommer Sinch bli en väldigt stor spelare. De är en stor spelare på marknaden idag, bland de större i världen helt enkelt inom den här sortens teknologi. Så Sinch har fortfarande väldigt mycket kvar att hämta, tror jag. Om aktien kommer fortsätta upp lika bra som den har gjort tidigare, det är en helt annan fråga. Men jag tror att företaget kommer att fortsätta växa, fortsätta öka sin omsättning och fortsätta göra vinst. Och det är inga andra spelare på marknaden som gör det som Sinch gör idag. Vi har Twilio som är en konkurrent, men som ändå inte riktigt gör exakt samma sak. De är konkurrenter, men Twilio är sjukt mycket högre värderat än vad Sinch är. Och hur ska du tänka då ifall du kanske har investerat eller kanske är sugen på att investera? Jag skulle säga så här, om du inte har investerat i Sinch, investera inte. Ta det lugnt, läs på lite, fundera kring om du tror på det här företaget ens. Ifall det är så att du inte har koll på vad de gör ens, då ska du inte köpa det. Du ska inte köpa sånt som du inte förstår dig på eller sånt som du inte vet vad de gör eller tjänar pengar på heller. Om du är investerad däremot, ta ett steg tillbaka och fundera på, är det här rätt investering för dig?
Kommer dina pengar göra sig bättre på något annat håll? Ja, men sälj då och låt pengarna vara investerade i något annat företag. Om det är så att du tror på det här företaget och tror att de kommer fortsätta växa, ta kanske chansen då till att köpa lite mer, till att snitta ner dig, men gör det inte för mycket. Det finns andra företag där ute. Pengar har inga känslor. Du ska inte tänka att det här är någon slags superraket, för det kommer det inte vara. Sinch har redan haft en väldigt fin resa och det finns säkert många andra alternativ där ute idag som kommer göra en bättre resa än vad Sinch kommer göra. Är det så att du ligger snett, ifall du ligger back och funderar på vad du ska göra med dina pengar, ja, ta ett steg tillbaks, andas in, andas ut, fundera på, är det här rätt investering för dig? Om det är så att du tror på Sinch så kanske snitta ner det lite, eller sälj, ta förlusten, gå vidare, gå till annat företag. Jag kommer behålla mina aktier i Sinch, jag tar det lite lugnt, jag avvaktar till nästa rapport och sen så får vi se hur det går för dem då. Det är mina tankar. Hoppas att du lärde dig någonting med den här videon. Tack så mycket, så ses vi nästa. Ciao!